Jonas, ja. Är du redo? Det är jag. Nästa fråga, första för ikväll, är för 150 000 kronor. Och eftersom du valt fyra livlinor, säkerhetsnivån du har är 10 000 kronor. Ja. Nu ser vi efter om du har vad som krävs för att bli miljonär. Elfte frågan för 150 000. Jag undrar. Vem valdes 2022 till Sveriges ärkebiskop efter Antje Jackelén? Martin Modéus, Johan Dahlman, Andreas Holmberg eller Eva Nordung Byström? Ja, jag har ju som sagt mina olika minnespalats. Jag har bland annat en specifik plats för varje år. Så även för året 2022 då. Och just den platsen är GG Bar i Göteborg, där jag brukar gå och köra pubquiz på onsdagar. Och där längst i hörnet, nu är jag ganska säker, det är, i hörnet där så står alltså då en lastbil. Jag har en kompis på min barndomsgata som heter Martin som körde lastbil. Och sen så kör han omkring med ett stort modehus där. Så jag tänker att det måste vara Martin Modéus som det ska stå för. Och sen hänger jag lite kors och så jag vet att det ska ha något med ärkebiskopen att göra. De andra känner jag inte igen. Andreas Holmberg känner jag vagt igen. Men jag väljer Martin Modéus. Vem tittar du på? Jag bara hoppas att högre makter är med mig också. Har du tänkt klart? Ja. Jag vet inte om stjärnorna håller med mig, men det här var en av de mest urflippade berättelser jag någonsin har hört. Men också en väldigt fin berättelse. Ja, ja, men jag älskar att han åker omkring med ett modehus. Wow. Ja. Ja, men briljant. Ja. Det är väldigt roligt att lyssna på. Ja. Ja, och speciellt roligt är det eftersom det är helt rätt och du har 150 000 kronor. Wow. Ja, vilken resa vi har framför oss här. Jag kan inte vänta. Vi tar 12 frågan för 225 000. Den kommer här. Och nu undrar jag. Vilken av följande städer har fått sitt namn efter kung Karl den IX? Karlshamn, Karlskrona, Karlsborg eller Karlstad? Ja, vad... Det är kanske är svårt att placera in i ett minnespalats som hör till ett årtal. Vad då för årtal? Ja, det skulle man kunna tro. Men jag har en känsla av att jag har lagt in det här på min minnespromenad vid år 1584. 1500-talet är Oscars gamla hemgata, så att jag är hemma nästan i hans kvarter. Och det är på hans balkong som Karl den IX står. Och så är den lever, min bild för 1584. Och då så står han där och så grundar han den här staden. Vad då lever? Alltså 1584. En lever? Det var liksom, har, en mänsklig lever? Eller? Ja, precis. En mänsklig uttagen lever som ligger på Oscars balkong. Men jag har liksom inte riktigt... Jag skulle satt dit en bild tydligare av en krona eller någonting. Eller en stad. Karlstad, Karlsborg. Det borde vara en hamn eller en borg mycket tydligare om det var det. Så att jag är väldigt inne på Karlstad. Det är det här som jag har varit mest orolig för. Att jag ska komma till något ställe där jag känner att... Ja, det är nog det här, men jag är verkligen inte 100% säker. Och känner då att jag ska spara på livlinorna och så chansar jag. Men nu är det en så lång väg ner och så har jag så många livlinor kvar. Mm. När ska du börja använda dem är ju den frågan som många av oss går omkring och bär på här. Ja. Nej, jag måste på något sätt utgå från vad jag tror är matematiskt korrekt att göra, och jag tror att om det här skulle liksom utspela sig nu parallellt i massa parallelluniversum så skulle min bästa strategi skulle vara att svara när jag var så här, när jag hade en sån här stark känsla. Så jag kommer svara D, Karlstad. Och du är medveten om att du riskerar att trilla ner till 10 000? Ja. Har du tänkt klart?
Ja. Ja, Jonas. Det har varit spännande att följa med på dina inre resor. Och tack och lov så får vi fortsätta att följa med dig. För det är rätt svar att du har 225 000 kronor! Och lyssna på det här! Lyssna på det här! Vilket var året? 1584. 1584! Damn! Va? Nu måste jag sträcka på mig. Sluta nu! Är du redo för 13:e frågan av 15? Ja. För 350 000. Frågan kommer här. Jag undrar. Vad heter Malcolm McDowells rollfigur i filmen A Clockwork Orange? Bob, Joe, Alex eller Johnny? Jag vet att vi såg i skolan om det var i samband med psykologi, någon psykologilektion. Sen har jag läst om den efteråt någon gång igen, liksom. Det är väl en Kubrick-film. Malcolm McDowell. Känner du igen Malcolm McDowell? Ja, känner jag igen. Jag tror att det är Ken Kesey som har skrivit boken som filmen är baserad på. Och jag har någon bild. Ta oss med på din inre resa nu. För jag ser de här, de går runt med baseballträn eller något, klädda i vitt. Som jag vet inte om det stämmer, men det är så det ser ut i mitt huvud. Och sen så tänker jag mig att en av dem i mitt huvud och håller en mikrofon. Och jag och Oskar brukade uppträda mycket på roliga timmar och så här, i skolan. Och innan vi slog igenom och blev liksom lite vår egen duo så uppträdde vi som bakgrundssångare till en kille som heter Alexander. Så att jag brukar använda en mikrofon som bild för namnet Alex eller Alexander. Fast jag är väldigt osäker nu, men jag för, liksom för, något med Alex DeLarge dyker upp som någonting som är... ja. Jag kommer svara... Vad heter det? Alex DeLarge. Jag kommer svara C, Alex. Har du tänkt klart? Ja. Vem har skrivit The Clockwork Orange? Ken Kesey. Anthony Burgess. Kan det stämma? Det kan ju stämma, men vem var... Ja, Jökboet, det kan jag säga. Oj, oj, oj. Ja. Var är du egentligen? Ja, precis. Har du hoppat in i fel palats nu? Ja, det får vi se. Nej, det har du inte. Alex är rätt, du har 350 000! Ja. Du såg ni skräcken i hans ögon? Va? Oj, oj, oj. Det är farligt med de här bilderna. Men mikrofonen var definitivt med den här Clockwork Orange i alla fall. Så det var inte något jag kunde ha. Två frågor kvar. Fyra livlinjer kvar. Jag vet inte om jag har varit i den här situationen någon gång tidigare. Men det ska bli spännande att se. 500 000 kronor, en halv miljon gäller det när jag ställer nästa fråga här. Här kommer den 14:e frågan av 15 för en halv miljon kronor. Jonas, jag vill veta. Vilket av följande länder har aldrig varit kejsardöme? Haiti, Vietnam, Centralafrikanska republiken eller Ecuador? Ja, det var svårt. Jag vet att Centralafrikanska republiken har varit kejsardöme. Men det är egentligen det enda jag säkert vet. Och jag har ju ändå valt att inte ha en 100 000 kroners livlina eller nivå. Jag tänkte, ska du gå igenom hela stegen utan att ta en av dina fyra livlinor? Ja, nej, jag kommer använda livlina nu och jag kommer att byta fråga. Byt bort frågan alltså? Ja. Säker på det? Ja. Då ska du få en ny fråga för en halv miljon kronor alldeles strax. Först en chansning bara så vi blir av med den här frågan. Ecuador. Ecuador. Då är det så här att hade du svarat Ecuador, då hade du stått på en halv miljon. För det hade varit rätt svarat. Men
Du valde att byta bort den. Vi tar bort frågan. Du kommer få en fråga som handlar om någonting helt annat. Mm. Och den frågan kommer här. Vad kallas hästsporten som är en sorts stafett där ryttare i farten plockar upp saker från marken? Mahabharata. Gymkhana. Nadam. Eller Salekhana. Ja, min flickvän, hon är inte här idag för hon blir alldeles för nervös, tycker hon, av att sitta i studion. Men hon går runt på biblioteket där hon jobbar och är nervös där istället. Hon höll på när vi träffades i alla fall med hästsport och med ridning och så här. Och det här är liksom inget alls som jag har snappat upp från någon genom att plöja en bok eller någonting. Men då sa hon att ibland på avslutningarna det var som allra roligast. De bara skulle latcha loss. Då så körde de något som kallades för gymkhana. Och så tyckte jag alltid det lät så konstigt. Det tog jättelång tid innan jag fattade liksom, vad är det här? Är det en sammansättning av gymkhana eller är det? Men det är ju uppenbarligen något indiskt ord, det är väldigt speciellt, men jag känner mig rätt säker på att det är det, för Mahabharata, det är ju den gamla indiska långa sången med de här gudarna, och Nadam och Salekhana vet jag inte vad det är, men Gymkhana blir mitt svar, en sorts stafett, B, Gymkhana. Och inga fler livlinor? Inga fler livlinor nu. Har du tänkt klart? Ja. Då har jag bara en sak att säga. Du valde helt rätt, flickvän. Det är rätt och du har 500 000 kronor! Oj, oj! Och där gick tutan!